Nu ska vi se. Det här var det, tror jag. Ingen hov uppe heller. Fuskar vi lite. Men vad är det här då, tror jag? Kolla vilken liten skönhet. Hej på er. Idag tänkte jag göra någonting helt annorlunda. Såna där artjaktstävlingar har ju blivit väldigt populära på YouTube. Hur många arter kan vi fånga på 24 timmar? Eller hur många gäddor eller grisar kan jag fånga? Ish. Man kanske skulle ta och testa. Jag menar, hur svårt kan det vara om man får åka hur man vill och fånga vad man vill? Jag tror jag lätt skulle greja 15 arter inom en radie på 15 mil hemifrån. Ja, kanske till och med 20 om lite flyt. Men varför gör det enkelt för mig? Om jag bara får fiska i 6 timmar, inom 4 mils radie, meta enbart, max 3 meters teleskopspö, ingen fisk från skärgården, ingen båt och så bara jag. Ja, det vore en utmaning, eller hur? Jag har förstås kollat lite grann. Och 9 arter borde jag kunna skrapa ihop. Och med lite flyt kanske 10. Så, ja, jag gör ett försök. Häng med! Ja, då är vi på väg. Jag väljer en sjö med lite blandad fiskbestånd först. Jag fick byta lite. Det är världens bästa baddag idag. Jag hade tänkt en badbrygga, men nu blir det lite alternativ här. Men det ska nog funka det också. Så vi får se. Ja, den planen sprack direkt. Och se här vad vi hittar på med, hitta en annat ställe. Ja, det blir lite ändringar i planerna. Jag drog runt en sväng men kunde inte hitta några bra platser i den här sjön. Så att jag vänder på planerna lite grann. Sikta på lite andra arter. Vi får se vad som händer. Häng med! Så där, det skulle inte regna något idag, men här kommer första skuren. Härligt! Ja, så här går det. Man väljer en dag då det inte ska regna. Inte enligt något prognosinstitut. Men så blir det. Jag har färdigtacklade spön. Här är en klassiker. Grejerna ramlar ner mellan springorna. Nu ska vi se. Nu ska vi ordna det här. Kan det vara på den här? Det kan vara en 14 skrok ish. Oj, där gick gummisnodden av också. Kvalitetsgrejer här. Då börjar det regna ännu mer. Så, 2 mycket viktiga grejer. Det ena är en kroklossare. Perfekt. Och så regnar det.
ett lodsänke. Fäster man, trär igenom, lina genom öglan där och fäster kroken. Så. Perfekt. Men det här är faktiskt löjligt. Det här är löjligt. Spöregn. Jaha. Fint flyt idag. Världens störtskur kom det. Nu säger SMHIs radar- och blixtapp att det ska bli lugnt ett tag. Vi får se. Så vi kör väl igång. Det som är lite spännande här, det är att det bubblar som fasen på mäskplats. Det ser intressant ut. Blir man ju lite sugen. Så. Vi börjar väl med ett majskorn då. Eftersom det bubblar. Ni kan nästan ana vad jag är ute efter. Då startar vi nedräkningen. Det var en mört. Ta ett litet mindre majskorn då, eftersom jag har missat några stycken här nu. Så vi får se. Då ska vi se. Vi ska försöka ta en till så att vi får en fin bild på den också. Nu ska vi se. Där fick jag bort den. Ska du inte sitta kvar då några sekunder så att vi kan... Tack, tack. Så. Där har vi en mört då. Check på den. Nu ska vi se. Kan det här vara det, tror? Ingen håv av uppe heller. Fuskar vi lite? Men vad är det här då, tror? Kolla vilken liten skönhet. En
vackert. Det trodde ni inte, va? $407. Det var fasen. Oj, oj, oj. Så in i någon sjögräs då förstås. Ja, men kolla där. Upp. En tinka tinka. Härligt, va? Söt. Sådär, hej med det. Sutare är kladdiga djur. Check på den. Jaha. Jag har ju faktiskt fått mina målarter här, men tanken var ju att jag skulle få några till. Bara för att det är så kul. Det är en art kvar som jag kan få här. Och det är abborre. Sutar slem på linan, det är som det är det. Så, ska vi testa en mask här. Sådär. Precis när spöregnet kommer. Det måste vara någon vädergud som vill ställa till för mig så att jag inte ska greja här. Jag trodde det skulle bli enkelt. Ja. Men så går det. Fiske, fiske. Ja, som uppe på allt annat så åskar också lite. Nu är det en bit ifrån, men det här, någon gillar inte mig. Men abborrar verkar inte vara några. Men nu bubblar det i alla fall här, så ska vi se om det har kommit in en sutare eller en ruda. Eller om det är något annat. Mört. Nej, det här är ju nästan löjligt och det är ju inga moln. Vi har fått målarterna, det är det viktiga. Jag ska se, jag stannar en liten stund till för att se om det kan regna till med sig. Solen är ju där bakom.
Nu, vad händer nu då? Tjoj, tjoj, tjoj. Jag såg några små, små napp, men trodde inte det skulle bli något mer. Hopp. Nu har vi... En till sån där skönhet. Oj, det är lektid. Inte lika högryggad som den förra, men likväl vacker. Jag har precis fiskat 40 minuter. Och jag räknar med kanske en timme här, så att Nu bubblar det som rackarns här. Nej, ja. Vad kan det här vara, tror jag? Det luktar sutare lång väg. Och det är ju babysutare i den här sjön, så att... Så. Här. Så. Fick ni se en till. Sitter så fint krokad i läppen bara. Oh, hey! Oj, oj, oj. Han vill inte vara med på bild. Oh, vi ska inte hålla på och klabba. Men den bryggan är blöt, så att det är nog ganska lugnt. Men så ser han ut. Ah, hej, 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 hej. Oj. Sutar slem på benen. Jag var tvungen att fiska lite till bara för att det var så kul. Men nu får jag ge mig. Och så har vi kobesök borta också. Härligt. Så att nu plockar jag ihop och drar vidare. Ja, så där framme på ett nytt ställe då. Ska vi se hur det här går. Ska vi undvika att bli påkörd också. Kommer man ens ner här? Brännässlor. Och ni vill ju se utmaningar. Ni vill... Kanske skulle ha haft byxor på mig. Ish. Sådär. Det är okej när man väl kom ner. Det är en båt man har glömt att ösa. Typ. Nytt ställe. Här så hoppas jag att få björkna, abborre, brax. Kanske sarv. Kanske snogärs. Who knows? Jag väljer om jag ska på två ställen här. Jag ska också se närmare vassen här, får se. Den här gången drar jag ihop hoven också.
på riktigt. Här har jag inte fiskat på 20 år. Spännande. Börja med att loda. Så, det har lodat så att det ligger ett par centimeter på botten. Varför inte börja med ett majskorn ändå? Lugn och fin miljö, eller hur? Testar vi en mask. Provar vi maggot istället då. Provar vi lite grundare då. Jag ser fisk som vakar. Jag ser fisk som vakar väldigt grunt, så att jag gissar att det är löja eller sarv. Ännu grundare. Så, det var sarv. Sveriges kanske vackraste fisk. Härligt. Check på den. Där, nu ska vi se. Björkna. Så ser den ut. Check på den. Ja, fisk redan. Jaha, nu kommer regnet igen då. Så, en björkna. Så, björkna.
Nu ger vi upp för nu kommer spöregnet. Ja. Ja, rätt så regnade kommer en skur. Jäkla tur att jag har en bastu att sitta i. Ja, får vi passa på att käka lite då tills det lugnar ner sig. SMHI säger att det fortfarande ska börja regn. Yr samma sak. Klart säger att det kan komma något stänk. Det var rediga stänk nyss kan jag säga. Men har vi sarv, mört, björknar, sutare och ruda. Saknar abborre. Ja. Och löja och brax. Slutar det bara regna så. Då var väl med lite mask då. Nej. Vad är det här då? Oj! Sådär, en lite finare reserv. Koslig. Ska... Så, oj! Nej, nu har jag gett det här alldeles för mycket tid. Tänkte en sista chans att få en löja kanske. Kör väldigt, väldigt grunt. Får vi se. Nu ser jag fisk som kommer jagande. Kan det vara löjor? Nej, det var sarv. Så, dags att plocka ihop. Ja, ska vi försöka ta oss upp här också då? Kan man möjligen ta sig upp bättre här borta? Kanske. Jajamän, här är en trapp också. Djungel George var ute i buschen och gick vilse. Jaha, så var vi tillbaka efter äventyren i djungeln. Ja, 5 fiskar har vi väl nu om jag räknar rätt. Men jag hade väl räknat med löja och abborre också. Trodde jag skulle vara absolut lättaste. Men jag ska iväg och kolla lite vidare här. Får se om jag hittar någonting. Jag har en idé. Så nu kör vi. Så, har vi kört en bit. Här ska det definitivt finnas löja. Och med stor sannolikhet abborre. Vi gör ett försök.
Lite oroväckande är det. Inte ett löjvak så långt ögat norr. Men jag mäskar lite, får vi se vad som händer. Men se där. När man talar om trollen. En styck löja. Check. Prova lite mask. Ja, löjorna var en bit ner. Björkna. Ja. En braxen. Ja, den var så liten. Vi kollar på munnen. Kolla där. Ja. Så. Hajfenan. Gråa fenor. Och slämmig som fasen. Yes, yes, yes. Check. Ja, nu kör vi lite. Grundar och så gör vi ett försök på här vid kanten. Se om det är någon liten fisk här inne. Skulle kunna gå små idar eller spigg eller något kanske. Men jag ser att det är någon fisk där ovanför. Jag smyger lite fram så här. Ja, sista försöket med mask då. Sen struntar vi här. Ja, om ni undrar nu så kör jag stenhårt på botten. Så att det inte ska bli löjer. Men det blir ändå. Men jag gör ett försök i alla fall. Så alla blyn är på botten. Nästan. Mört. Nej, nu tror jag att jag ger mig. Jag fick ju målarten löja och sen fick jag en lite slumpbrax. Jag hade väl ens på känn att jag skulle kunna få en liten brax. Men någon abborre har ju inte dykt upp. Och när solen börjar lysa in här på min metplats, då försvann de bottenfiskarna mer eller mindre och löjorna tog över helt. Så nu går det faktiskt inte att fiska. Så jag har ett ställe till där det måste bli abborre. Så häng vi med. Häng med vidare. Swagger down the street.
så, mot abborrarna. Så, dags för abborre. Ja, i den här sjön finns bara abborre och mört. Ja, ruda och sutare förmodligen också. Men jag behöver inte mäska någonting för då får jag in mörtarna. Så jag försöker ett tag med maggot först. Ja, vi får passa på att käka lite kvällsmat också. Vi ska orka det här abborrpasset. Så djupt var det inte, men nu var det något ändå. Grundare då? Är det här? Får vi ta till andra metoder här? Klart det måste stå en abborre här någonstans. Ja! Yes, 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 yes. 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 Oj, oj. Det var länge sedan en abborre var så efterlängtad. Mm. Gullefjun. Yes, check på den. Så, nu har jag visat att det här grejer jag. Ja, så där. Nu får jag vara nöjd. Jag nådde inte ända fram. 8 arter och lite mer än 6 timmar, men det berodde väl på vädret. Jag fick ju smyga undan i spöregnet några gånger. Och sen satt jag faktiskt mysmetade på några ställen. Jag kan göra det snabbare. Jag får göra ett nytt försök framöver. Den 9:e arten, den hade jag inte flytt med. Stället där på bryggan med bastun, där gav det mycket snogärs förr i tiden. Jag hade ändå lite flytt med sutaren och rudan som jag fick väldigt fort. Och den lilla braxen som var kanske lite oväntad. Jag hade hoppats men inte räknat med det. Får se, jag kanske gör om det här. Lite längre sträcka kan jag åka kanske. Eller en annan tid på säsongen. Eller ja, kom med förslag, gärna skriv i kommentarerna. Stort tack i alla fall för att du har tittat. Och ha en skön sommar och skitfiske på det.